Varför bör forskare överhuvudtaget kommunicera med omvärlden? Och då får man ju till att börja med också göra den inskränkningen att jag lämnar nu åt sidan den ju i själva verket väldigt komplicerade frågan om vem som är omvärlden. Vad som är public, som Gunnar var inne på. Det återkommer vi till, utan jag börjar istället väldigt allmänt, och då skulle jag vilja formulera som humanist men också som forskare i största allmänhet, för jag tror att detta egentligen kan gälla oavsett vetenskapsområde. Åtminstone fyra skäl till att jag lidelsefullt känner att det är viktigt att forskares resultat och resonemang bör kommuniceras till en vidare omvärld. Och det första är då, och det kanske låter lite förvånande, det är för forskningens egen skull, för forskningens kvalitet. Vi vet ju alla att den här bilden av den ensamme forskaren i sitt isolerade arbetsrum är ganska mycket av en stereotyp. I själva verket, oavsett om vi är mediciner eller humanister, så arbetar vi ju ofta tillsammans med andra, och vi arbetar i dialog med andra, med forskningen nationellt och internationellt. I själva verket kommunicerar forskare oavbrutet. Det finns till och med de som skulle vilja spetsa till det och säga att forskningen är kommunikation. Den gamle vetenskapsteoretikern Ludwig Fleck formulerade väldigt tidigt på 1900-talet en intressant teori om detta. Det här är alltså teorin om hur ett vetenskapligt faktum uppstår. Och då menar han myntade begreppet tankekollektiv och driver då väldigt elegant den här tesen att praktiskt taget allt som blir så att säga vetenskapliga försanthållanden, vetenskapliga resultat, tillkommer i dialog med flera människor. Och sanningarna, fortfarande kanske med, alltså resultaten filas, problematiseras, fördjupas och så vidare i seminarier på konferenser. Kort sagt, forskningens kvalitet bygger på att vi kommunicerar oavbrutet hela tiden med andra, nationellt och internationellt. Den är på sätt och vis kommunikation. Och är vi dåliga på att kommunicera i den här meningen så blir vi inte heller goda forskare. Det var det första skälet. Det andra, jag vill säga här att jag hierarkiserar inte, men det andra, det är av demokratiska skäl. Och då menar jag inte det krav som kan ställas från samhället på att ha en viss insyn i forskningsprocesser som man ger pengar till. Det är naturligtvis viktigt, men ännu viktigare för mig är att betona detta att våra resultat, våra överväganden, vår forskningsprocess måste föras ut till människor i allmänhet eftersom de kan gälla våra liv, vårt samhälles utveckling, vår förståelse av konstverk, språk, kulturella mönster, djupa värderingar, och detta är fundamentalt för en vidare krets av människor. Det finns ingen anledning till att forskare ska bli självupptagna mandariner som spelar sitt glaspärlespel enbart för sig själva och svartsjukt bevakar kunskapen som ett privilegium för ett fåtal. Det är ett demokratiskt krav att ny kunskap sprids. Och också kunskap om, för att knyta an till vad Björn von Sydow sa, om hur själva forskningsprocessen går till och hur komplicerad den också är. Det tredje skälet är då, skulle jag vilja säga, existentiellt, alltså av existentiella skäl. Och då menar jag alltså betydelsen för enskilda människor i frågor som har betydelse på ett väldigt djupt sätt för dem. Man talar ibland om att människans existentiella villkor handlar om det som drabbar oss, det vi inte riktigt själv kan påverka. Man kan ge exemplet födelsen. Man kan ge exemplet åldrandet, sjukdomar, döden, sist och slutligen. Det drabbar oss, men vi måste på något vis kunna hantera det och insikten om det. Men existentiella villkor, om man vidgar definitionen något, rör också människors strävan efter att skapa ordning i sin tillvaro, sammanhang i tillvaron. Att forma relationer, nära relationer och värden och samhällen som gör det möjligt att leva tillsammans på ett så gott sätt som möjligt. Allt detta är ju i djup mening existentiella frågor, och som både medicinarna, samhällsvetarna, humanisterna,
naturvetare egentligen alla på olika vis berör. Och det är ett centralt skäl till att också den kunskapen måste komma ut. Det fjärde skälet då, det skulle jag vilja formulera som kulturellt, av kulturella skäl. Och det har då att göra med att kulturen, det är den, vad ska vi säga, den livsform eller den, det sätt att fungera som vi delar med flera. Det kan vara delat språk, det kan vara texter, musik, vår natur, ett historiemedvetande och så vidare. Allt detta ingår som element i det vi kallar för vår kultur, vår kollektiva livsform. Och det i sin tur kan bidra till att forma olika flytande och varierande och överlappande identiteter. Och det är då väsentligt att sån kunskap som kan gälla detta överförs till en vidare krets och att man därmed ser till att den nya kunskapen kommer fram. Annars är det ju nämligen väldigt stor risk att det permanentas uppfattningar som är snäva, föråldrade eller felaktiga. Därför måste det finnas hela tiden ett nytt inflöde av vad just ny den senaste forskningen kommunicerar kring sådana här frågor. Annars ligger det väldigt nära till hands att just ett kulturellt mönster låses fast i gamla uppfattningar. För att ta ett väldigt enkelt exempel så kämpar jag varje gång jag är ute och föreläser om vad jag än föreläser om, så får jag alltid lite grann kämpa med den här gamla, som vi tycker historikerna själva, förlegade uppfattningen om vad som är historia. Kungar och krig och så vidare som driver fram utvecklingen. Och det tar ibland 20 år innan man lyckas få fram en entusiasm för vad historieämnet har vunnit under flera decennier. Genom att till exempel inkorporera kvinnohistoria, kulturhistoria, problematisera mentaliteter och så vidare. Så att det går så att säga inte att slå sig till ro med någon form av kanon inom ett ämne, utan det måste hela tiden finnas detta inflöde av diskussion och information om de nya forskningsrönen. Därför att det är viktigt för vår kultur. Ja, så dessa fyra skäl. För forskningens egen skull, som man kanske inte alltid tänker på, eftersom forskning måste bygga på kommunikation, av demokratiska skäl, av existentiella skäl och av kulturella skäl, tycker jag själv att det är både spännande, oerhört viktigt och entusiasmerande att hela tiden försöka kommunicera forskningen till omvärlden. Nu ska jag inte säga mer än detta. Jag vill dock säga, bara lämna på bordet de svåra frågorna som sedan kommer, nämligen. Ska vi alla, i alla lägen, när som helst, känna oss tvungna att kommunicera vår forskningsprocess och våra forskningsresultat? Vilka arenor ska vi välja eller finna vara de bästa och mest? Ibland är det en övertro, tror jag, på att just massmedia och DN och SD ska vara de enda arenorna. Det finns många andra. Hur ska man göra det för att hålla fast vid forskningskomplexitet och inte fastna i förenklingar utan på något vis göra rättvisa åt det djup som i bästa fall ligger i forskningen och forskningsprocessen? Men de frågorna utgår jag från att vi återkommer till. Tack, Eva.